med sin make prins Edward bakom. Och så har vi från Jordanien då Rania som kommer i blått här. Och bakom, och där har vi prins Henrik i bild igen. Och så ser vi då också Beatrix som skymtar där bakom. Och vi har även, nu ska vi se alla som har kommit ut på Lejonbacken. Drottning Beatrix som är gudmor till bruden idag, Beatrix av Holland.